På Redox upptaktsträff så fick vi stifta bekantskap med Redox damlag och jag haffade 21an, är du va? Jessica yes. Nilsson, du gör din andra säsong i Redox nu. Hur känns det inför säsongen? Jo, det känns bra. Det känns bra nu när de börjat satsa på oss. Så jag tror det kommer bli en bra säsong. Ja, vad var det 11 nyförvärv som har kommit in va? Ja, stämmer. Ja. Vad är det för typ av tjejer som har kommit in i laget? Det är en väldigt bra mix. Ja. Men det är väl lite danskor sådär va? Ja, det är det. Ja. Och så har vi från Slovak och någon från Polen. Ja. Men känslan inför säsongen som kommer, ni är ju fullt lag. Det var ni ju inte förra säsongen. Nej, det är en skillnad. Ja, precis. För hur var det förra säsongen? Alltså fick ni typ ställa upp med 2 5-or och en kedja typ, eller hur var det? Det var i princip 2 lines mot slutet. Så det var väldigt kämpigt. Om någon blev skadad så... Ja. Ja. Och för egen del då? Hur, du avslutade väl säsongen på annat håll förra säsongen, eller hur? Menar du nu? Ja, avslutade du inte i Troja, eller hur var det? Jo, jag fick vara med i Troja till med kvalet. Ja. Det var en riktigt rolig resa. Ja. Även om det inte gick som jag ville så fick jag ändå vara med. Det var riktigt roligt. Ja. Men de kom lite före Redox i tabellen. Var därför du valde att avsluta där för att de gick vidare så att säga, eller? Jag fick förfrågan om att vara med och kvala. Och jag tog chansen. Ja. Var det utvecklande att spela där då? Ja, men verkligen. Det är också ett härligt gäng och få vara med i kvala är ju rätt så stort. Ja. Tankar nu, det kommer in en ny tränare. Vad har du fått för intryck av honom? Jag hatt han för. Han Salman är bra. Ja. Jag tror att det kommer bli en bra säsong. Ja. Stämningen i laget, herrlaget, är ju väldigt att vi har en god sammanhållning. Så här, hur är det i damlaget? Jo, men vi jobbar på det. Det är som sagt nya spelare och vi försöker få ihop gruppen. Det är ett väldigt härligt gäng. Ja. Förra säsongen spelade ut på Rosengård. Det är väl någon på Istaden också. Hur kommer det se ut för er i år? Vad jag har förstått så kommer vi hålla till på Kirseberg. Så, eller Limhamn. Ja, det blir ett väldigt pendlande fram och tillbaka känns det som. Ja, det gör inget. Ja. Match som match. Ja, precis, precis. Ja, nej, men vi får väl säga till alla att de kommer och tittar på er någon gång i denna säsongen. Ja, det tycker vi. Behöver allt stöd.